Du tror inte på dansken? Nej. Är det sämsta beslutet svensk, historiskt sämsta beslutet Sverige har tagit någonsin? Sen liksom någon slags krig, sen han gick in i Poltava eller något, eller Gustav, sen Lützen. Du tror inte på dansken? Nej, det finns ju ingen annan som vill ha det om du inte ska ner på liksom nivåer. Nej. Så att så här, Alexander Axén ska ta över landslaget, det är liksom på den nivån. Men jag säger bara, Jon Dahl, anledningen till jag säger det var att han var ju Malmös tränare. Det var ju ingen som tog honom till sitt hjärta. Han är inte så totalt okarismatisk. Han har svansföring och noll karisma. Hade jag varit liksom HM-rik eller Daniel Ståhl, det kan man väl ha gått till Klopp nu och sagt. Nu. Mm. Ja, men gå in, en miljard. Stötta fotbollsförbundet. Du får en miljard per år om du tränar svenska. Ja, men något som någon jävla dår. Peter Antoine hade varit bättre, men han är inte med oss längre. Nej, han är tyvärr inte med oss längre.